Hej och välkommen till dagens video där vi idag ska titta på första dejten. Det är inte mycket mer att säga, vi hoppar in direkt. Vi har lite stickning. Eller är det virkning? To be honest, same same but different alltså. Det är ju... Här står jag och virkar på min Doctor Who-halsduk. Det var det för någonting? Här står jag och virkar på min Doctor Who-halsduk. Jävligt mycket trådar. Ska de vara där? Man kan få klippa bort dem sen. Vad är en Doctor Who-halsduk? Behöver jag googla dig? Ni som vet, ni vet. Jag vet inte. Doctor Who-halsduk. Ja, jo men visst. Där är... Det verkar vara något. Lång är den. Det är det här hon vill ha. Ja, hon såg den bilden och tänkte, det där vill jag vara. Who is my date? 17-åriga Linnea. Förlåt, jag ska också säga, jag vet någon kommer att klaga på att jag pausar för mycket. Men alltså, copyright is an issue. Så jag måste pausa ofta och jag måste klippa ner väldigt mycket. Annars kommer SVT och liksom, bye bye, så att säga. Alltså när det gäller kärlek, det ser ju fint ut. Men man ser liksom på folk när de är kära. Och man vill ju ha det själv. Det känns som att hon var på väg åt något håll som var liksom negativt. Hon bara, det ser ju fint ut. Det var precis som jag skulle säga, det ser ju fint ut. Men man vet ju att det är skit. Okej, okay, man ser ju på folk när de är kära. Det vill man ju ha själv. Det är precis som allt det här puntet de har här i lokalen. Det är bara, det är björnar som är kära. Det är flamingos som formar ett hjärta. Det är harar som knud. Sen har jag aldrig riktigt gått på en ordentlig dejt. Och jag vill ha den upplevelsen. Kom in. Jag känner mig så stressad när jag var 17. Jag vet inte om jag riktigt hade gått på någon dejt heller. Jag hade haft en flickvän, men jag vet inte om det är så mycket. Man går inte på dejt som är så här formella dejter i den åldern så mycket. Så det är ändå lite speciellt att sitta där mitt emot en annan människa och typ käka. Det har jag i och för sig aldrig gjort på en dejt, tror jag. Jag käkar middag på första dejten, det känns helt märkligt. Men skitsamma! Mycket premiär här idag. Ja, väldigt stor där. Mycket nytt. Mycket nytt, ja, precis. Det kommer gå jättebra. Slappna av bara. Slappna av och cruise. Det är bara cruisa med. Det kommer gå kanoners. Förhoppningsvis har du matchat dig med någon snäll jävel. Det här blir så bra. Det här blir så bra. Jag håller tummarna. Lycka till. Tack. No pressure. Här för att hålla balans. Eller inte. Var det där genuint? Var det en genuin snubbling eller var det liksom en så här? Kan du snubbla in lite här nu? Får säga igen. Balans. Den ser jävligt fake ut, men jag tror hon fastnar med foten i det här svarta skynket som är på sidan. Oh well, här har vi hennes date i alla fall. Spralliga Lisa. Spralliga Lisa, jävla Lisa så fan taggad ut på livet du. Satan vad det kiklar i magen på henne. Hon bara, hon är så helvete fjärilar. Ja, jag vet inte om det gillar sens, men jag var ihop i 7:an. Ja. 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 När man är 16 så gills det väl, I guess. Så att, jo visst, i 7:an, räkna dig. Det beror på hur länge du var tillsammans. Om det var typ en vecka så här får jag chans på dig. Kanske inte, men annars visst. I 2 dagar. 2 dagar räknas inte. Ledsen, räknas inte. Vilken härlig energi du har. Ja, så mycket. Samma. Ja. Hon har det, the magic moment. Ja, snyggt! Yeah. Okay. Nej, var inte stel nu! Var inte stel nu! Nu du får titta bort, jag ser det! Heter hon Lina? Jag kommer till. Bralliga Lisa. Lina gjorde ju rätt när hon kom in. Hon tittade på hon som hon ska jobba dit med och sa hej, hej! För att man fattar ju, det är ju dig jag ska träffa ju. Då så bara kommer in och så stirrar de så här tumt, bara så här. Vad gör ni? Vinka eller säg hej eller något. Snyggt, Lina! Bra, bra jobbat! Sen de gör ju det. TV-produktionen gör det ju medvetet awkward här. Det är ju därför han hänger undan jackan och de inte får gå in. De hade lika bara kunnat ta jackan och säga, varsågod din dejt är där. Men nej, de gör det medvetet att de ska stå där. Som ska få det här momentet av stelhet. För att liksom bygga upp någon form av ångest i de som är med i programmet, känns det som. Vet inte varför de vill göra det. Vet inte om de tänker att det ska bli bra TV. Att de ska liksom ampa upp nervositeten. Men... Hej! Lisa! Linnea. Ja, vad trevligt. Bor du i Stockholm eller? Ja, jag bor i Stockholm. Ja, du bor i Stockholm. Vad kul. Jag bor i Norrköping. Det är så svårt att ha en relation när man är typ 16 och 17 och som är liksom en solid... Jag menar, det är ju en timme med tåg. Om du åker så här SJ snabbtåg, så det är inte så jävla långt. Men det är ju fortfarande... Det är också ska en 16-åring lägga massa pengar på att åka SJ snabbtåg mellan liksom Norrköping och Stockholm. Har de råd med dig? Inte för vad det är, men vad fan? Det är inte som att även om man har ett jobb som 16-åring, det är inte som att man tjänar feta pengar direkt. Kluret, kunde de inte hittat någon i Stockholm till henne istället? Men okej, okay, skitsamma. Förlåt, jag glömde bort vad jag ska säga. Nej, men alltså här, har du...
går du att plugga? Hjälp henne lite! Vad gör du? Nu sitter du bara tyst. Du ser lugn ut i och för sig, men du måste försöka lite också. Eller... Ja, jag går i gymnasiet. Jag går naturdesign. Nej, vad kul! Ja. Naturdesign. Det finns så många olika konstiga linjer nu. Tecken på att man börjar bli fucking gammal. När man inte känner igen några av linjerna på gymnasiet. Vi hade hundlinjen förra gången. Inte såhär djurgymnasiet, men hundlinjen specifikt. Och det tyckte inte folk i kommentarerna var konstigt alls. Det kom jättemånga som skulle så förklara vad det var. Ja, ja, visst, låter inte som en framtid om du frågar mig, men absolut. Grumpy old man Simon, lyssna inte på honom. Men okej, naturdesign låter mer som en framtid dock. Men vad innebär det? Jag går teater. Men vad kul, jag älskar teater. Gör du? Jag var nära på att söka till teater. Nej. Men teater låter inte som en framtid heller. Nej, förlåt, jag ska inte vara det som är det. Jag är egentligen all for att man väljer något som är kul i gymnasiet. För att om man inte 100% vet vad man vill syssla med sen, eller om man verkligen brinner för en sak, det är såhär, gå det då så att du tycker att det är roligt, så kan du alltid plugga vidare sen istället, if it doesn't work out. Det är så mycket bättre än att välja något man tycker är tråkigt, och ska man liksom lida i 3 år. Det är jobbigt nog som det är att behöva läsa alla de här grundämnena och skit. Alltså välj något du tycker verkar kul. Så att, I am all for it. Jag vill säga, jag vill bli skådespelare, jag vill också säga skapa film bara. Nej, vad kul. Ja, nej men, och så vill jag också typ skriva och att sy. Jag har lite... Om vi bara gör allt som är kreativt. Om vi blir skådespelare, skapa film, gillar att sy. Det är bara en liten crafty med craft. Simon heter jag, 29 år, bor i Norrköping tillsammans med min son som jag har varannan vecka. Jag har en annan Norrköpingsbo. Kolla kameran, raska steg. Min dröm är väl... Ska man vara jättetråkig att säga Volvo, Bobbe, Villa. Det är inte tråkigt. Det känns som det är många i vår. Jag och Simpa är nästan samma ålder. Jag är något år äldre. Men det är ju många i vår ålder som börjar landa där. Att man vill ha liksom den här Villa Volvo-grejen. Ett klassiskt Svensson-Svensson-liv. Men inte vad det är en som liksom kallar efter dig. Men det känns gött. Av någon anledning. Och det tycker Simpa också. Jag har ett hus, barn, sambo, fru. Sambo och fru. Jag tycker det är jättesvårt att dejta. Lite läskigt också. När det väl kommer till kritan så blir jag jätteblyg, jättenervös och vågar inte. Nej. Simpa! Var inte nervös, du verkar fan skithärlig. Han verkar superstabil. Kolla vad snäll han ser ut. Det kommer gå hur bra som helst. Slappna av bara. Dålig självförtroende när det kommer till det kanske. Lite rädsla för att bli dissad eller liknande så. Skit i dig! Om de dissar, du skit i dig bara. Gå vidare. Du finns... Tusentals människor där ute! Låt inte dig bring you down! Ja. Varmt välkommen! Tackar! Du, skön vibe, bra aura du har. Tack! Väldigt nervös. Är du det? Han har ett jävla glow har han, titta på han! Kom vad glad han är! Han gillar Simon ändå, han verkar snäll. Alltså någonting som verkligen passar, det är väl ögon och leende. Alltså jag tycker det avslöjar ganska mycket om personen ändå på ett sätt. Jag har ju en Harry Potter-nörd här, det ser jag ju redan. För att jag har noterat hans tatueringar. Han har den här jävla treenighetsskiten. Jag vet inte vad den heter, men du vet den här jävla triangeln med en cirkel. Han har den i nacken och jag ser en Death Eater-tatuering på armen. Där är den. Den jag letar efter, någon snäll, glad, som har sinne för humor. Någon som är som mig, utåtriktad och rolig. Om man får säga att man själv är rolig. Det är klart man får, titta på dig. Lyser gör du. Jag hoppas att min dejt är lika galen i att spela data- och tv-spel som jag är. Jo, vilken dialekt. I am not the one to talk. Lika galen. Kan inte höra mig nice. Okej, vi har ett Nintendo Switch. Jag har väl varit singel nu i mer än ett halvår. Jag har inte direkt dejtat runt. Jag har... Emma, 31 från Kumla. Vad är det för dialekt man har i Kumla? Hon kanske bara bor i Kumla. Kanske inte är från Kumla. Jag vet inte. Jag kan inte placera dialekten, men jag uppskattar den. Fruktansvärt social som jag är. Alltså jag kan ju gå på en fest där jag inte känner någon och vara den som pratar mest med allt och alla. Känner någon? Lite gnällbältet eller? Ja, det... Jag har väl varit singel nu i mer än ett halvår. Jag har inte direkt dejtat runt. Jag har varit mest förhållande människa så jag har... Från Dalarna typ? Jag vet inte. Var fan ligger Kumla? Vet jag, låt mig googla. Ja, är vi gnällbältet eller? Ja, okej. Ja, skitsamma. Ja, men jag har haft jätteotur. De har varit fruktansvärt, alltså känslomässigt omogna på olika sätt och vis. Då säger man out! Eger out! Sånt ska man inte stå ut med, Emma. Definiera känslomässigt omogna i för sig, för jag vet inte riktigt vad det betyder. Men antagligen är det inte bra, då är det out! Hej, välkommen! Tack! Nu är ni sådär stela! Nu är ni sådär stela! Vinka! Fan, 16-åringar, det är bättre! Vinka! Häng kvar lite här bara. Ja.
Det är så, oh, nej, inte titta. Jag ska stirra ut i luften och undvika ögonkontakt. Ni ska umgås nu i typ en timme eller två eller hur länge de spelar in där. Titta på människan! Ja, men visa dig då! Visa dig! Sådär ska du titta på henne! När hon kommer in så kan du ge henne det smilet för 10 poäng direkt! Jag tycker hon var jättefin. Då har vi en herre som sitter i baren och är väldigt förväntad. Ja, titta där är det leendet! Fan, charmören! Det känner han också uppe i hörnet, Kato. Och väldigt glad också, ja. Det är ju perfekt. Hej. Oj, kastar sig armarna på varandra. Hej. Hej. Någonting att dricka? Jag älskar surt. Så en sur drink. Du älskar surt. Älskar surt, sa du det? Ja, jättegärna. Hej. Emma. Simon. Ajman. Värmland har jag. Ja. Värmland. Han satte den. Simpa och kväll. Ja. Vart är du ifrån då? Alltså, jag är ju född i Karlskoga. Jaha, ja. Men nu bor du... Norrköping, ja. Direkt känner man ser besvikelsen när de bor långt ifrån varandra. Det är så direkt såhär, men ja, det här kommer inte gå. Jag jobbar nätter som undersköterska, enbart natt. Mm, gillar du det mer eller? Ja, jag är ingen nära människa. Du är inte det? Fet glöm att få upp mig. Shit, vilket, det är riktigt sjukt värmning jag ska ha alltså. Men som sagt, jag backar dig, jag om någon har dialekt. Så att alltså, jag I am not one to talk, som att säga. Jag är ingen mörrmän, jag kan inte härma det. En grov dialekt ska inte härma en annan grov dialekt, det blir inte bra. Vi går vidare. Jag är nörd, alltså jag spelar ju dataspel. Jag är också ganska mycket spelnörd. Sen så körde jag mycket, jag älskar Harry Potter. Vad du noterade inte hans liksom Death Eater tatuering som jag var halva underarmen? Nej, där har vi den triangeln som tittar fram. Men okej, hon är taggad på det. Kolla, hennes ögon lyser nu när han sa att han gillade Harry Potter. Jag körde ju Legacy. Har du kört färdigt? Jag köpte spelet och var klar på typ 8 timmar. Nej, ska jag göra. Hur är det möjligt? Jag har också spelat Legacy och jag har spelat solid 50 timmar säkert. Jag är inte ens nära färdig. Hur är du färdig på 8 timmar? Jag bara speedrunnar skiten. Vad i hela... Men okej, de bondar över tv-spel och Harry Potter nu. Mycket bra. Man, alltså någonting som skulle kunna vara negativt med Simon, det är väl att han bor i Norrköping. Jag gillar inte Norrköping uppenbarligen. Det ser man på henne. Fy fan, det tyckte hon riktigt skit. Ja nej, det är ju absolut störret såklart. Jag vet inte att åka Norrköping-Kumla. Norrköping-Kumla är 1 timme och 40 minuter med kollektivtrafik och 1,5 timme med bil. Så det är typ exakt samma. Man får åka till Katrineholm och byta. Och sen till Hallsberg och byta. Fan, det är mycket byten och skit också då. Ajajaj. Ja, det blir ju bara ses på helgen uppenbarligen. Ja, jag förstår känslan. Så var det väl lite så jag kände att jag flyttar inte dit. Men vi får se. Varför hatar du Norrköping så mycket? Och bara, jag tänker fan inte flytta till Norrköping. Vilket jävla hål, tänkte hon. Det är väl ändå större än Kumla, eller? Till början hörde jag inte så mycket av hon, så det var ganska mycket. Sen var det väl mycket nervositet också. Ska man kika på den här? Jag sa precis att han inte förstår hans dialekt eller vad han sa. Jag, bara, jag hörde inte vad hon sa han. Det är en grov dialekt, jag ska inte ljuga. Hon har mycket dialekt. Men återigen, det har jag också. Det ska anstränga bara. Jag fastnade i hennes ögon. Jag älskar kött. Ja. Älskar kött. Jo, gud. Och så tänker han, jag vill ha ditt kött. Nej, förlåt. Jag har en cake liggandes. Man, oh my eller, god. Inte liggandes, hängande i garderoben. Så har jag en trollstav i fickan här som trasar stickan. Kul. Ja. Berätta att han har trollstavar och han har... Ja, jag har ju det också. Jag ska inte... Jag har det för jag gör videos på internet. Jag vet inte om det gör det bättre. To be honest. Det adderar egentligen bara ett lager av ännu mer... Knaus, men alltså, ja, han har en kajp och han har trollstavar då. Men ja, jag har ju det med, så att jag kan inte säga någonting om det. Det var lite gulligt ändå att han hade sina trollstavar och... Men också lite osexigt, tänker hon. Men jag har ju en son som snart börjar komma upp i Lego-åldern. Men Son. Ooh, yo.
Okej, okay, jag måste klippa ner där lite, för det var lite för långt för att ta med alltihopa. Men de pratade om Lego, och han sa, jag har ju en son som snart kommer upp i Lego-ålder, så då ska han få sitt första Lego, bla bla bla. Och då, det mötte hon med det ni precis bevittnar. Här maskar man inte sina känslor, så är det. Jag antar att det är därför du bor kvar nere i Norrköping. Varför hatar du Norrköping? Han kanske trivs jättebra i Norrköping. Jag antar att det är därför du bor kvar i Norrköping. Varför skulle han flytta? Han kanske älskar att bo i Norrköping, behöver jobb där och sådana grejer, kompisar. Dels är det nästan 20 mil till närmsta släkting. Samma sak med barndomsvän och sånt. De bor ju också långt bort. Jag vill ju vara nära sonen så mycket som möjligt. Jo, men det förlorar jag. Okej, han kanske bor kvar för att hans ex bor i Norrköping då. Men jag hoppas fan du har nya kompisar. Du verkar vara en asgo kille, så jag hoppas fan du har hittat polar i Norrköping. Vad fan, du kan inte sitta där och ruttna själv. Jag älskar en size second hand kläder. Det älskar jag med. Det känns jättebra det här, faktiskt. Det är skönt att träffa dig. Ja. Fan vad hon är duktig. Jävla social butterfly för att vara 16 år gammal. Fan, jag är imponerad. Kan liksom slänga med komplimanger och så här, går också fin komplimang. Det känns bra att träffa dig. Det känns liksom vad trevligt och så här. Det är mycket bra. Mycket bra. Heter efter en partner då? Har du så här egenskaper? Typ så här. Ja, men alltså jävla mor. Återigen, 16 år gammal, så här, vad letar du efter i en partner? Vad gillar du för egenskaper? Jag kan säga, när jag var 16, det fanns ingen fråga om vad letar du efter i en partner. Den frågan fanns inte på min horisont överhuvudtaget, kan jag säga. Någon typ lite såhär, någon kul och energisk. Som du. Som jag? Ja, faktiskt. Ja. Shit, det är flirty McFlirty här, det är vibe. Men hans ögon, alltså, dra drit, alltså, ja. Förstår vad jag menar, de båda är såhär, den andres ögon, oh! Ja, det slår fan ändå, det är din jävla laserblick på er båda. Jag förstår vad du menar. Jag blev såhär, jag fastnade väldigt lätt i dem. De var i, så fina. Mitt original-account blir ju permabannad. Ni måste kunna prata om någonting annat, typ tv-spel och sådär. Du pratar om att något account blir permabannat. Men han lyser ju, han mår ju fan prima skinka, han lever ju live, så att det kanske inte spelar någon roll. Man kanske typ ragea lite för mycket. Ragea lite för mycket? Vadå? Du har suttit och bara kallat med 10-åringar för könsord med andra ord, eller vadå? Jag älskar det. Alltså det är ju... Han hör ju inte vad hon säger. Han sitter ju bara och ler och nickar och det är allt han gör. Fast återigen, hon verkar inte bry sig så mycket heller, för hon sitter och bara lyser, så att ni båda verkar vara såhär, ja, skitsamma, vem bryr sig? Jättestor tur med kärleken, tyvärr. Och jag ger ju så jäkla mycket av mig själv i ett förhållande, så att det tar väldigt hårt på mig. Alltså det har ju varit allt från otrohet och sådana saker. Ja, jag ska dem ut! Ut! Jävla svin! Nej, fuck dem, Emma! Fuck dem! Låt inte det bring you down! Jag vet, man blamar alltid sig själv när någon jävel har varit otrogen mot dig. För då tänker man såhär, det var mitt fel, det var inte jag som var tillräcklig. Men så är det inte! Det var inte ditt fel! Det är bara den andra som är en fucking idiot, en jävla åsna, och de ska ut! Det jag vill söka hos en partner är ju typ om vi har likvärdiga värderingar. Sen kan man kompromissa om vissa saker. Ja, absolut. Så seriös samtal, men det känns som att han svarar ju rätt, för att hon blir jävligt glad här på slutet. Vi är väldigt seriösa, ja, vi har setts i en timme och nu börjar vi prata om så här. Ja, visst, det är väl relevant om man ska dejta om man har samma värderingar och sådana grejer, men börjar prata om liksom hur en relation ska byggas upp. Det kommer ju sen, tänker jag. Alltså, steg ett, det är bara så att lära känna människan och sen går man dit, men visst, man ska väl ha någonting att prata om, I guess. Det är jättetrevligt här. Ja, jättekul att träffa dig. Jättekul att träffa dig med. Du är jättetrevlig. Detsamma. Okej, vad tror vi av de här två? En till dejt eller inte en till? Då kommer vi säga att de vill gå på en till dejt. Jag tror att de inte skulle vilja det. Det skulle vara för att de bor långt ifrån varandra eller något i den stilen. Men annars, de har haft det så pass trevligt, tror jag, att de kommer vilja gå på en dejt till. Vad säger du? Jag ser jättegärna. Jag med. Vad kul. Ja. Well, told ya! Kommer de gå på en dejt till? Det är mer tveksamt. Nu kommer jag inte ihåg exakt var de bodde, men så pass långt ifrån varandra att det var väl Norrköping och Stockholm. Kanske. De här två kommer börja gamea ihop. De kommer lägga till varandra på Discord och så kommer sitta där och prata, tror jag. Det kommer vara så att de kommer säga att de vill gå på en andra dejt, och så kommer det vara i slutet och visa såhär, de har inte gått på en andra dejt. Vill ni gå på en andra dejt? Ja. Ja. Stel. Säg något mer. Ja, kul! High five, eller vad? Var ligger Öland? Öland ligger ju längre ner i landet. Runt Malmö. Va? Stopp. Var ligger Öland? Det ligger längre ner i landet.
Vid Malmö? Nej du, det gör det inte. Det är dess nästan samma breggrad. Lisa och Linnea planerar att ses igen på en andra dejt, men fram till dess hörs de på Snap. Told you. Efter att ha drunknat i varandras ögon fortsatte Emma och Simon att hålla kontakten. De har inte setts med andra ord, eller? De hoppas börja generera på sin andra dejt så fort de får tid och Emma inte jobbar natt. Well, excuse det, säger jag, för du jobbar fan inte varje dag. Det finns helger. Men där har ni det. Tack så mycket för att titta. Jag tyckte det var roligt. Ni får ta hand om varandra, så ses när vi ses. Oj!